Hejsan, Tobbe här. Det är den 11 oktober och vi ska ta en titt på OMX S30. Vi ser ju här att vi har de här nivåerna att titta på. 12.48, vi har här uppe 12.51, 12.56 och 12.60 och ja, så vidare uppåt. Det där det känner ni till, det har jag skrivit och pratat om tidigare. Ska vi se här. Vi är ju i 5-minutersgrafen och tittar. Vi ser att Husse kallade hem hunden direkt i öppningen upp till 200 periods glidande medelvärde i 5-minutersgrafen. Och sen tog kursen ut 12.48, gjorde ett återtest på den här nivån. Nivån höll och sen fick vi en alldeles utmärkt up and go. Om ni inte vet vad en up and go är kan ni läsa det i min candlesticksbok. Och så fick vi ett utbrott här under eftermiddagen och en stängning nära dagshögsta och den här fallande motståndslinjen som vi ser i dagsgrafen precis här. Vi ser att gårdagens, vi hade ju 4 kursstaplar i rad med negativa gap här. Negativa gap som med gårdagens kursstapel togs ut allihop. Vi fick alltså den högsta stängningen på de senaste 5 dagarna. En väldigt positiv omslagsformation och en uppgång på över 2%. Och vi får alltså förflytta oss tillbaks till, som vi ser här om vi lägger markören så, vi får förflytta oss tillbaks hit för att hitta en lika den 23 april, för att hitta en lika positiv dag. Och tittar vi då i Heiken med Heiken staplar så ser vi att nu är det första gången sedan den här rekylen påbörjades som vi faktiskt fick en grön kursstapel som då dessutom stängde ovanför just precis den här nivån 12.48 som ni såg i 5-minutersgrafen som markerades vid flera tillfällen. Nu har vi alltså brutit den fallande trenden. Vi fick en stängning med en grön kursstapel som stängde ovanför. Det innebär att trenden nu är bruten, den här negativa kortsiktiga trenden. Ni ser här får vi också en grön kursstapel, men för att en grön Heikenstapel ska gälla så ska den, alltså som ett positivt omslag, så ska den alltså ta ut föregående kursstapels högsta, vilket den inte gör. Så det här var inget positivt omslag. Ni ser att den här kursstapeln däremot, den gröna, den tar ut högsta nivån på den här kursstapeln och det är ett positivt omslag. Men inte desto mindre, så det här var ju inte heller en giltig kursstapel som ni ser. Men inte desto mindre så är det klart att det här kan absolut vara en falsk omslagsformation. Men det vi vill se nu, det är en Heikenstapel med en ren, så får man inte säga förresten, med en nederdel utan svans, så heter det på svenska. Ja. Översätter vi det engelska uttrycket shaved bottom så kan det bli lite vulgärt på svenska, så vi struntar i det. Hur som helst, nu ser det ganska positivt ut, men det är först nu som dels den fallande motståndslinjen utmanas och sen på ovansidan har vi även här 12.66, 12.67 som en viktig nivå. Dels så möter då 20 dagars glidande medelvärde upp som om det tas ut kommer att stärka det korta positiva sentimentet. Tas den här nivån ut så hittar vi nästa motstånd i samband med den här toppen här uppe vid 12.80 och sen hittar vi årets högsta här uppe vid 12.92 ungefär. Det är väl ungefär det som vi bör sikta framöver då. Skulle det däremot istället visa sig att redan om Marobosom på den här 12.51 som vi pratade om punkteras så kommer ju säljarna ha tagit över de sista 2 dagarna och då bevakar vi ju 12.40, 12.34 och sen 12.26 som vi har här nere, det är de nivåerna.
Och sen har vi 12.04, 11.96 med den senare frågan. Men som sagt, så ser det ut för dagen och det mesta talar för att även om vi får en kortare rekyl efter en sån här lång positiv kursstapel, så ner mot 50%-nivån av den här kursstapeln, så ska vi fortfarande leta köplägen på kort sikt.